Det här fantastiska tyget hittade jag på Röda Korset i Umeå. Jag vill göra allt med det här tyget. Jag vill sy kuddfodral, ha det som överkast, tapet på väggen. Och så vill jag såklart på mig det också. Det är ganska svårt att kombinera alla de här önskningarna. Men jag kommer fram till att det ska bli en kimono. Jag har ingen aning om hur man syr en kimono, särskilt inte av en gammal gardin som det här är. Men det vet min kompis Amanda som är syslöjdslärare. Och hon säger dessutom att det är rätt enkelt. Så jag tänker att jag cyklar iväg till Amanda och syr en kimono. Och ni ska få hänga med!